Ja, vad ska du börja? Det är en fantastisk match. Helt öppet underläge, spelar en väldigt bra fotboll och det var en riktigt bra utlandning. Fantastiskt skönt. Ganska mycket ställningskrig matchen igenom. Vi tar väl ungefär lika mycket boll och spelar ganska mycket. Jag tycker vi har egentligen de farligaste möjligheterna. Sen kommer det här 1-0 tidigt i andra och håller och visar, liksom, lägger oss inte neråt. Vi kör direkt och Boris gör ett jättebra mål. Och sen efter 1-1 tycker jag faktiskt att vi mer eller mindre kör över dem. Säger du om din egen insats? Det är väl okej. Målet ska vi kanske göra lite bättre på. Hinner inte riktigt ner här, men övrigt så tycker jag det fungerar bra. Absolut. Malmö-sportarna sjöng lite grann där efter deras 1-0 mål. Känns det ganska skönt att kunna gå därifrån med en vinst? Ja, såklart. Det är lite där ge och ta i den här situationen. Det är sådana grejer man får räkna med och nu fick jag skratta sist. Ja, första segern på hemmaplan också. Nu. Ja, nej, nu är det bara att fortsätta och jobba vidare på det och fortsätta plocka pengar. För att, vi ligger fortfarande dåligt till men det ser betydligt bättre ut för än för två matcher sedan.